1172 i matte 3b, 3b c vux, 1155 för matte 3c. Ska vi se, utveckla och förenkla. Okej, okay. Ska vi se om vi klarar det också. Tar A. Har vi parentes där, roten ur A. Roten ur B. Och sen har vi roten ur A. Så drar med roten ur B i parentes också. De är konjugata. Hoppas att ni ser dem redan, att de är konjugata. Så vi tar bara den här. Roten ur A i kvadrat. Så drar med roten ur B. Parentes kvadrat. Så har vi, de tar varandra, så har vi A, tar varandra, så trär med B. B, parentes, roten ur X är därmed 7, plus roten ur X, parentes, sen parentes till, X plus 7, roten ur också, så trär med roten ur X. Jag hoppas att ni ser det här också som vad heter det då? Konjugat, därför att den här hela den här är A, där är A och den här är B, den här är B. Så, de är konjugata, så det betyder den och den tar vi. Också. Så har vi X är där med H. Roten ur av det. Och sen kvadrat. Och sen den här och den där. Så det här med roten ur x i kvadrat. Så har vi, de tar varandra. Tar vi x. Och där med h. Och den. Blir det minus x. Då är det bara. Den blir 0, så har vi bara H. Ska vi titta på C? Tar vi C. Den säger den. Parentes, roten ur A plus roten ur B i kvadrat. Så det här med roten ur A plus B. Parentes i kvadrat. Okej. Den här första är kvadreringsregeln. Den här kan vi förenkla direkt. Så, den första först. Så, roten ur A i kvadrat. Så, adderar med 2 multiplicerar med det första. Multiplicerar med den andra. Alltså roten ur A och roten ur B. Sen adderar man roten ur B i kvadrat. Subtraherar man. Vi kan förenkla den redan direkt där. Så har vi A plus B. Då så. Då har vi den här. Har vi A. De tar varandra. Sen 2AB. Roten ur AB. Där. Man kan lägga in dem i samma tecken. Addera med B. Subtrahera med A. Därför det är negativ före parentesen. Och sen negativ B. Och den där är 0. Och den där är 0. Så har vi bara 2. Roten ur A. B.